Kan du berätta kort om bolaget och din egen bakgrund? Jag heter Stein Reversby. Jag har jobbat i mer än 25 år med teknikbolag i delvis inom investment banking och rådgivning, men också i styrelsesammanhang i venture capital private equity. Jag har också haft operativa roller senast från 2011 till 2016 som VD för Anoto. Efter att jag slutat i Anoto och flera med mig som slutat av våren 2016 så startade vi upp Hoylu under sommaren. Och vi har då samlat ett starkt team med lång erfaring inom det vi kallar interaktiva möteromslösningar. Hur ser marknaden ut för Hoylu? Det traditionella möteromsättningen idag är ofta en person som vid användelse av PowerPoint eller liknande applikation presenterar till en grupp människor som ofta är passiva. När man snackar remote collaboration så ser man enten audiokonferenser eller videokonferenser. Men när det kommer till att samla content, dela content, manipulera content, spara content, så är det stora begränsningar. Så vi ser delvis på hur man kan förenkla upplevelsen, men också att utöka med hjälp av 3D, augmented and virtual reality. Varför väljer ni att göra bolaget publikt? Ja, det är primärt som ett startup-företag och som ett litet företag så ser vi att bolag generellt använder väldigt mycket resurser på kapitalanskaffning, väldigt mycket resurser på komplexiteten och byråkratiet runt att skaffa kapital om du ska gå venturekapitalvägen. Vi ser ofta att du blir väldigt fastlåst. Du blir ofta fastlåst till en ägare. Så vi önskar den friheten det innebär att ha ett styre och ett management som kan utveckla bolaget och samtidigt ha tillgång till kapital. Vad kommer ni att fokusera på under 2017? Vi kommer att fokusera på att sälja befintliga produkter mot befintlig kundbas. Vi kommer till att jobba med direkte med utvalda kunder inom våra huvudsektorer som är real estate, automotive och pharmaceuticals. Vi kommer till att jobba med paketering av lösningar och mer försäljning mot dessa kunderna. När vi ser att vi har starka use case och en stark referens inom dessa vertikalerna så kommer vi till att etablera kanaler för mer paketerade lösningar. Varför ska man investera i Hoylu? Ja, vi ser att detta med interaktivitet och collaboration generellt, det är väldigt i tiden. Vi ser att det är en stark trend. Vi ser att 3D-content ökar, så det kommer till att uppstå en stor efterfrågan efter lösningar som kan leverera både på augmented and virtual reality. Vi ser att de stora aktörerna, Microsoft, HoloLens, Google och så vidare, de backar detta med hardware. Så om man önskar att vara tidlig i fase med ett team som har erfaring inom detta marknaden, så är Hoylu förhoppningsvis en väldigt intressant investering.